det är påsk och magsjukan nådde Frans i natt tydligen. Så att vi har fått ställa in alla våra påskplaner. Vi skulle egentligen iväg. Hej. Andreas och Frans har nu fått vara i karantän nere i källaren hela dagen. Och nu är vi ute allihopa så att de får leka av sig lite men ändå inte vara nära varandra. Får se hur det går. Här har vi en lampa jag köpte second hand för länge sedan. Jag har ju tänkt att den ska bli randig. Och nu när vi inte har någonting att göra i påsk, när vi ändå inte åker iväg. Okej. Så här är lampan. Och jag vill byta skärm någon gång, men det vet jag inte om jag lägger energi på. Utan nu vill jag att den ska bli... Jag har gjort den. Jag har inte gjort den. Ja, jag vet, men jag vet inte hur jag ska tejpa. Det är det som är grejen. Jag får inte hjälpa dig. Vad ska jag sätta den? Jag vet faktiskt inte vad du ska sätta. Inte om du bara sitter still, men jag vill inte att du klättrar längre. Vill du hjälpa till att tejpa henne? Kanon. Vad säger du om dagen, Mattina? Vad vill säga om dagen, Andreas? Ja, dagen kommer gå. Det är en lång fredag. Den kommer vara extra lång. For today is the day when Jesus died. It's gonna be a long day. Vindarna ligger där innanför, men själv är han inte där. Men själv är han inte där. Alla så sjung. Uppstoppad Jesus, hurra, hurra. Han lever, han lever, han lever än. Annars sjunger man uppstått så har Jesus. Men en annan sjunger uppstoppad. Ja. Oj. Det är något kryp. X antal minuter senare. Nu har jag gjort så här då. Och håller på med tejpen. Så att det liksom blir en liten avsmalning. Högst upp. Det här är bara helt jäkla YOLO macarolo. Det kan nog bli skitfult också. Den som lever får se. Vi ska spraya den här på något sätt nu. Andreas, har vi lite plankor någonstans som vi hade innan som jag kan ställa den här på? Och vi börjar med en sån här primer-variant som är vit. Alltså såhär, skaka 3 minuter. Man bara snälla. Har du hår? Det är så gott 30 sekunder. Jag tänker inte ta tid heller. 1, 2, 3. Jag har ställt den på 2 plankor här. Gräset där under är vitt. Så det är väl snart dags att börja klippa gräset kanske. Så det blir av med den. Jag har ju sprayat massa innan, va? Så jag först, sen brukar jag göra lite så här. Sen brukar jag gå på vit färg. Och det ska säkert torka 24 timmar emellan. Nej. Jävlar. Den här har varit svart innan. Nu är den lite halv semivit. Den här funderar jag på att göra sån här lite ombre-effekt på orange. Antingen att jag gör den helt orange. Och liksom så här gula och rosa stänk på. Inte röra. Eller så gör jag en sån här ombre-effekt på gult, orange och rosa. Någon variant av det. Tycker den kommer är ganska trevlig. I don't know. För er som vill veta så använder jag då den här Varnish wow, Montana Cans. Jag har velat smässa på mig tydligen såg jag nu. Deras primer och så är det deras färg jag använder. Men som vit färg använder jag Pandur och Segna för det var den jag hade. 2 primerlager och ett färglager. Det behövs minst ett färglager till. Men nu får det stå här lite. Jag vet dock inte när. Det känns som att det ska börja regna, hörni. Och ni har målarfärg på sig också. Jag har färg på linsen med. Never know. Så här står den nu. Så den törka. Törka te. Nej, men jag försökte få bort det här som inte blev bra förra gången. Vet. Ja. Så det kämpar man med. Oj, det är bilmässa så det är mycket bilar runt omkring här nu känner man. Här är en sån här varnish gel design. Är den? Aldrig provat den. Nej, det är bara en. Finish. Den har ingen färg. Primer var ju vit liksom. Jag plötsligt tog min vita färg slut. Är det en slut? Ja. Så det här kommer få vara kvar så får vi fylla på med akrylfärg. Men det kanske kan vara en bra bas i alla fall. Jag tror det. Den här tänkte... det blir bra. Det är jättebra att grejer tar slut. Så får vi tänka. I och med att jag har köpt skit. Jag går fortfarande runt med mössa nu ser jag. Nu måste jag ta av den. Herregud, jag har glömt den. Saker jag har gjort senaste tiden. Som jag inte vet vad jag ska ha än. Nummer 1 är denna lampan. Ni alla har sett för 100 år sedan. Hallå?
Sen har vi det här lilla hallonet. Sen har vi den här är väl den jag tycker om minst kanske. Kolla! Alla har lampor i sig. Här är en som jag tycker om mest. Och det är den här. Dock har lampan, jag hade satt fast lampan i här. Men nu har den ramlat ner så jag har köpt kardborreband och försöker limma istället. Men jag har inte gjort det så att nu är lampan ner. Den här är nog min favorit. Sen har jag gjort till lampan som står här. Med lite så här stänk på. Lila och vit. Och sen här under, det här är liksom ett upp- och nedvänt glas. Så här under har vi liksom en ljuslinga. Sen har jag då sprayat den här. Den var vit från början men jag sprayade den så att den blev lite matt. Den och sen, har du målat. Sen har jag målat och gör lite så där. Är det cute eller är det mer this is something my son have done typ. Jag gillar ju så här lite små blommor. Små blommor fast de inte liksom helt perfekta. Nej. I don't know. Jag tror den är gullig. Jag tror. Jag har inte bestämt den. Ja, sen har vi då fått på en massa färger här nu för att det är vårigt. Hej hej. Hej hej. Det är dem. Ja, men typ så. Lite olika blommor och så. Yes. Det är det jag har gjort hittills. Tror jag. Som ska spridas ut lite överallt i huset. Och sen så vet jag inte. Det är faktiskt någon som har skrivit till mig och vill köpa de här lamporna. Och jag bara känner så här, det kan jag liksom inte riktigt känna att jag med gott samvete kan sälja de här lamporna när jag liksom bara har provat mig fram lite. Eller förstår ni? Det är liksom en nystartad hobby som ändå inte riktigt är en heltidshobby just nu för jag tycker det är tråkigt att vara på gräsmattan. Så jag gör det liksom när jag bara känner, nu bara känner jag att jag måste bli av med grejerna. Och så skulle jag inte köpa mer glas. Men jag har massa andra glas som inte har en bra kompis. Så då var jag på second hand för ett tag sedan och hittade den här. Mamma. Som jag kan tänka mig kan bli skithäftig. Ja, skithäftig hatt liksom. Som en blommig hatt. Lite, är det teskedsskumma? Nej men förstår ni, är det? Jag vet inte vad jag kan tänka mig. Vem är det som har såna hatt? Ja. Och så detta fatet hittade jag som tyckte var också skithäftigt när det blir som en knopp liksom. Och jag har lite mer vaser som jag ändå har tänkt göra någonting med då. Och jag har inte haft attar till mina små svamplampor. Så det är det jag ska göra tänker jag. Någon gång. Nu försvann, dog min vita färg så vi får se. För jag har också en sån här lampa då som jag någon gång har köpt för länge sedan på second hand. Som är tanken att jag ska göra typ som jag gör nu på den andra lampan med ränder. Vi får se. Här kommer William med någonting. Kyckling med kaniner. Det också ser så ut. Alltså vi skulle egentligen åka till stugan i morse. Så att vi har ju liksom packat allting. För att vi skulle åka direkt till frukost. Så allting är ju utspritt nu. Så nu är det bara packa upp allt. Alltså, det är psykiskt. Det är skittråkigt alltså faktiskt. Man bara, det är ändå tråkigt att packa upp när man kommer hem från någonting. Men det är ännu tråkigare att packa upp när man aldrig kommer iväg. Det är påskafton och klockan är 5 snart. OGs vet att det är 2 kilos Anton Bergs som gäller under påsken. Minst. Jag väntar fortfarande på min sponsring Anton Berg. 11 år nu på YouTube. Och det är många som skriver att när jag ser dem så tänker jag på dig. Förstår ni? Förstår ni? Något alls bytte. 11 år har jag sponsrat er. Obetalt. Jag får köpa skiten själv. Frans och Andreas har fortfarande fått vara i källaren. Har inte hänt någonting mer sedan igår morse. De leker. Vi är ute tillsammans. Men de får gå genom källarvägen. Och de får inte vara i närheten av oss. Vi har ätit ute idag tillsammans. Och that's it. Nu så käkar jag mandelägg här i smyg. Och sen ska vi ut och gå. Det är svinkallt. Jag har på mig en fodrad hängjacka och en väst under. Det har varit ganska skönt idag. Det var typ 9 grader någonting och lite soligt. Men nu är det inte varmt. Så nu ska jag käka en sån här näve. Gånger några till. Och sen gå ut. Lampa igår. Färgen tog slut va? Så jag har ju målat med akrylfärg. Men jag tycker fortfarande inte det är helt... Helt vitt. Men. Alltså jag tänkte på det igår. Jag bara undrar hur det här kommer bli. Så att när jag drar här nu så tror jag att.
Nej, kanske. Nej, vi provar att göra till lager då, för jag tänkte att det här kommer inte bli bra när det är bort tejpen liksom. Så jag tänkte att jag får skära. Ja, men bort tejpen, men det kanske funkar ändå. Vet du vad, jag skiter i. Let's fucking testa. Chips gör en TikTok live. Andreas är i källaren. Jag är här. Vilja sover, Frans sover. Let's fucking do it. Jag tänker att det får bli, det är liksom, är det 2 lager med sprayfärg typ plus primer plus 2 lager med den här, alltså. Men det blir ju liksom randigt av detta. Och det är ju inte, det var det jag inte ville ha. Jag därför tog sprayfärg, men så tog jag den slut. Ja. Jada. Det kanske kan vara nice att det är lite struktur, vad vet jag. Det är inte vad jag har tänkt mig, men det får det vara. Sen så tänker jag då att tejpen ska bort. Och sen så får jag om jag kan ta bort tejpen nu. Ibland är det bättre att man tar bort den faktiskt när det är blött. Felet som jag gjorde när vi målade om våra källarfönster, att jag sket i att ta bort tejpen. Och det gick aldrig att få bort tejpen sen. För jag väntade för lång tid. Så är jag inte helt nöjd med att det inte blir helt täckande. Tips till er som håller på med så här DIY, nej men som har barn också, som håller på och pysslar och så. Nu använder jag ju kiddosens vaxduk. Alltså vi tar fram den till när det lerar, när det ska målas och så vidare. Det är liksom the shit, använd vaxduk hörni. Jag håller inte på med massa underlägg och skit. Fram med vaxduken, nu har jag dock sprayat här på, det är lite svårt att få bort, men sen bara torka av. Alltså vaxduk, tips. Det är asbilligt, typ så här 100 spänn för 3 meter. Men ni fattar, det brukar vara ganska billigt. Då testar vi här. Det blir liksom, jag vet, det blir som ett lager. Man kan säga peel off då. Så jag funderar på att, vi får se hur det blir när jag lägger den andra färgen på. Att eller fixa en lampa. Okej, men otippat mycket bättre än vad jag trodde faktiskt. Det blev ändå bra med ränderna. Så, men nu är det liksom så här. Då ska de här fyllas i med någon färg. Och så ska vi få dutta i lite mer. Så hoppas vi att det liksom håller sig i. Just det, jag har inte tagit den. Så då är bara frågan vad man ska ha för färg. Och jag tänker att jag gör någonting kanske med detta imorgon. Och så får vi se om jag lyckas. Så mycket jobb för detta. Ge mig styrka. Vi ses. Oj. Min fokus har velat vara någon annanstans. Vi ses imorgon igen. Några möjligheter. Jag, alltså det är söndag för mig då. Och nu har äntligen grabbarna fått komma upp i källan. Så det är ju skönt för dem och för oss. Men stan är öppet från 12. Och min kompis från Göteborg, Stina, som inte bor här längre då. Att hon bor i Göteborg. Hon är här på besök. Så jag tänker att jag ska åka in till stan och träffa henne lite snabbt och gå lite på normal och så. Alltså ni får alltid vara underifrån, men det är för att det liksom inte finns. Det finns liksom inte space för att stå någonstans. Barnen och Andreas är ute och lever rövare. Nej men de spelar fotboll. Jag har refreshat håret lite, blötter lite och nu ska jag bara sätta på lite smink i ansiktet. Och jag har ju så mycket finnar. Såg någon på TikTok prata om den här, så jag beställde den här. Jag kan länka den här nere. Det här sprayet är sån här clarifying body spray som hjälper till mot typ akne på rygg och så vidare. Och det har man ju fått extra mycket nu när man då får massa preventivmedel. Och den här, jag märkte skillnad efter 2 dagar. Alltså det är ett spray. Spray, skitsmidigt. Och slippa hålla på med krämer och skit. Du sprayar, låter det typ vara så här 1 minut, 30 sekunder, 1 minut. Jag brukar låta det gå 2-3 för jag tycker man blir lite klabbig. Luktar lite. Och sen så sätter jag bara på det kläder, morgon och kväll. Och jag tycker att den dämpar mina finnar ganska omgående. Alltså verkligen. Så tips. Om ni vet att ni har problem med lite extra produktion av pluttar på ryggen. Nu är liksom det mer
inte aktiva liksom, utan de är mer dämpade och inte stora bölder som gör svinont. Så jag länkar det här ner. Och min Sika plastkräm är helt slut. Nu kör jag den här från Mantle. Den funkar jättebra just nu, men jag saknar min Sika plast också, för jag brukar använda båda två. Men jag har så mycket hudkrämer nu som inte används, som måste påbörja använda, så att jag är helt så här dumsnål med den biten just nu. Bland annat den här från Kix, alltså Beauty X by Kix, deras egna märke. Det här är deras typ niacinamide glass cream. Den här har jag provat nu 3 gånger i olika omgångar, alltså typ ett halvår, typ någon månad emellan. Och liksom en hel burk, men den funkar inte för mig. Så fort jag tar den så blir jag helt superknottrig. Superknottrig. Och därför är jag sån här, jag vill prova den här en gång till. Men ja, jag vill låta det lägga sig lite av de här knottrarna. Och för att de här knottrarna är sån här småpluttar som inte är liksom finnar och inte pormaskar heller. Jag har fått också tips på TikTok att AHA och BHA-syra har varit the shit. Tar jag denna dagen efter så är de typ borta. Liksom, nu är det lite kvar, men inte mycket. Men annars blir det så här jätteknottrigt. Och tar jag denna så hjälper det jättemycket. De blir inte helt borta. Men ni fattar. Den är från Cosrx. Jag kan också länka den här nere. Det här är ju som en testvariant. Men AHA och BHA-syra funkar ju inte på min periodermatit. Då blir det kaos. Som ni vet, mot min periodermatit så använder jag den här. Nu kommer lite hudvårdstips här. Clinic Soothe Skin Purifier på en pad och duttar på periodermatiten. Funkar också jättebra. Också att man ser resultat ganska omgående. Det är det jag gillar med de här grejerna. Jag orkar inte hålla på och vänta 3-4 månader. Okej? Okay? Utan jag vill att det ska hända grejer direkt. Och det har jag gjort med de här produkterna jag visat nu. Den här är skitbra. Det är den enda som har funkat snabbt och bra för min periodermatit. Jag länkar den här ner också. Luktar dock klor och badhus. Någonting som man måste ha tålamod för, som jag faktiskt inte har tålamod, men det är att den här använder jag på natten, kvällen. Det här är droppat i håret, och så använder jag sån här rosmarinsolja, eller spray, på morgon. Natt, morgon. För hår, för att det ska växa lite mer. Nu har jag använt det sen i februari, och nu börjar jag se att det händer lite här med mina små vikar, att det börjar komma lite. Så att, ja, det händer någonting, men det tar tid, och det är ju också att jag glömmer. Jag använder dem jämt. Men det händer nog något. Men det kan vara så att jag behöver dagar hit och dit. Jag kan väl också länka dem här nere då. Om ni vill ha den lilla hårrutinen. För att det ska växa lite snabbare hår. Idag så blir det så här stor tvättning på allt. I och med att vi får bort alla bakterier som finns runt om huset. Vi har ju tvättat i omgångar nu när Frans har varit dålig. Fast han har ju typ inte varit dålig. Han var dålig. En natt liksom, ja, skitsamma. Vi kan spekulera mycket vi vill i det. Jag vill inte få svar ändå. Jag vet inte om det verkligen är magsjuk eller inte. Och så har jag fått reda på att det är flera nu på hans avdelning som hade samma natt, samma symptom. Och sen har det inte varit någonting mer och ingen annan har blivit sjuk. Men. Det är mycket magsjuka här där vi bor dock. Så det är inte helt omöjligt att det är det. Men man vill ju hitta en annan förklaring med tanke på att man vill helst inte gå runt och vara i karantän. Men nu har det gått 48 timmar. Den här tröjan, by the way, älskar. Har den både i blått och svart. Hej, hej. Den typ kostar 80 kronor från lager 157. Så här är ju Braxen. I like. Okej. Smink sen sticker inte stan. Nu är du med i min vlogg, om du, så du vet. Ni kan följa. Hon är jätteduktig på att virka och sticka. Ni kan följa hennes YouTube-kanal. Jag kan länka den här nere. Mm. Jag köpte det här virala skummet då. På normal. Och provar det här nu. Det kom ganska mycket äckel på ut här, nu ser man. Pyschli. Kom det ännu mer äckel. Men det kom inte riktigt ut ur det höret. Alltså jag älskar hur jag pratar som att ni borde förstå vad jag menar. Och så inser jag att många kanske inte har TikTok. Och följer de här virala klippen. Normal. Det shoppar jag. Så jag shoppar 2 sådana skumkannor. De heter Yugo. Jugge. Yugo. Ja. Du sprayar ner i det hålet där.
Det åker skum och kommer ut skum där. Jag kan lägga in klipp hur det var i badrummet. Åh, jag får panik. Ja, men vad kul. Men det kom inte det ut så mycket. Men det kom inte ut så mycket som jag trodde. Nej. Då ska det rensas, det ska vara i 30 minuter, sen ska man skölja ur det. Vet inte mer så. Så jag köpte 2 stycken. Och det var ju bra för att jag typ använde hela till köket här. För att det kom inte upp så mycket. Sen köpte jag Silly Bang för vårt var slut. Jag köpte sådana här pads. Vit Toblerone. En sån här skrapa. Till, det är typ 2 stycken. Lite mindre. Som man kan dela på. Ja, till badrummet. Spolglans hoppas jag. Våtservetter. Används alltid våtservetter. Sen köpte jag shampoo för dry curly hair. Jag använder oftast för att diska ner just de här. Fast kanske inte den här. Utan då har jag kört aloe vera-serien. Och den köpte jag balsam. Och det här är deras cocoa butter. Och det är för att de inte hade balsam i den. Och tops. Det har jag köpte på normalt. Lägger jag ner igen för jag ska ha en TikTok också. Staged. Jag är ute efter en ny handväska. Och att det är jättelänge. För jag har lite större. Jag har en vision av en handväska som inte finns. Och det behöver vara med dragkedja. Alla handväskor nu för tiden bara någon knapp. Får panik. Nummer 1 har jag köpt de här. Från Karin Wester. De sålde ut dem för 350 kronor. Och jag egentligen vill ha Uggs. För 2000 spänn. Men de har varit slut hela vintern. Och nu sålde de ut dem här för 350 spänn. Och jag bara tagit. Jag gillar inte Uggs. Men så att jag såg att det kom i plattform. Då alltså, är ni digitalist hörni. Och det är ju någonting med platforms. Jag gillar stilen med platforms. Och lite vidare brallor. Så de. Storlek 38. 350 spänn blev de för mig då. I och med att det var jag. Fick det bli en väska. Och här tog hon bort pappret som var i. Denna påsen är också en påse typ. Den här påsen är från Karin Wester. Karin Wester också. En dragkedja. Karin Wester. Den har en dragkedja. Nummer 1. Det var liksom så här, okej. Det var nummer 1 som fick den att föra med hem. Den kostar 600 spänn. Jag tycker det är lite dyrt för väska. Om du frågar mig. Så har jag. Från Småland. Den har en sån här. Så den kan. Snyggt med morgon. För du kan även ha den så här om du skulle vilja. Men jag har alltid den här crossbody. Crossbody. Så. Och jag gillade typ den fast. Det är inte det jag sökte riktigt. Jag hittade en annan. Den var mycket större, mycket mer stiff. Den är från Kappahl. Den hade dragkedja. Men den hade liksom bara ett sånt här crossbody band. Och jag vill egentligen kunna ha 2 band. Men då vill jag också att den här ska vara slapp så att den åker ner. Och den som faktiskt på Kappahl fanns en mindre variant. Med 2 band så här. Men då var den här stiff. Så man kan, alltså den bara hängde där. Så hade jag haft en crossbody så hade den bara sett ut så här. Och det gillar inte heller. Och den här liksom, den här är mjukare. Den andra var mer hårdare, lite större. Jag är inte ett jättefan egentligen av ringen här. Men det är någonting som gör att jag tycker den. Och det är någonting som gör att jag är lite besviken att jag inte hittat det jag vill ha. Men grejen är att jag vet vad jag vill ha, men jag hade hittat den någonstans. Kan även ha den så här med det lite kortare bandet. Tycker det är skitfult. För jag är uppvuxen med axel under armhåleväskor. Men man kan ta bort det långa bandet. Med 600 spänn. Men alltså, den är ändå alltså, den är nice och jag får plats med grejer i den. Jag har barn, det är dragkedja så jag kan stänga till den. Det är det som behövs. Och i den så är det... Det är småfack och ett dragkedjefack. Ja, den blir jättebra. Lägg inte mer vippen. Jag är nöjd för att det var ändå den som var bäst av dem. Från Kappahl och den. Och jag har varit på alla butiker i hela stan nu så att nu bara ger jag upp. Och jag vill inte köpa på nätet för jag känner och klämma. Uh-huh. Sen har jag ju en gammal Michael Kors-väska nere i källaren. Jag funderar på om man ska liva upp igen. Michael Kors känns lite sådär. Come on girl. Nu ska ni se på kaos. Andreas har ju nu, när Andreas och Frans har bott här nere i källaren.
har ju han rivit ut hela groventrén. Lagt på allting här. Och det här är liksom, we don't know what this is. Vi vet grejer. Men det var så här, i garderober, vi flyttar hit, vi har inte brytt oss. Sen är mina grejer och mitt kontor här. På tal om väska. Här är min Michael Kors-väska. Är det här... Är det en vibe snart igen eller? Inte den här biten, inte en vibe. Men the crossbody. The crossbody bag. Typ jag skulle kunna ha. Den är inte så ful. Den kan jag börja använda någon gång i livet igen. Typ. Så det är verkligen så här fågelbajs indränkt i denna. Alltså jag har verkligen så här lämnat denna. 2016 typ. Fucking käkta. Vad är hela... Vad äckligt det luktade. Maybelline Baby Lips. Vad kan jag hitta mer här i? Alltså den som vet, den vet. Den har ju varit här. Oh my god, läppglans. Ja, vad bra. Vi har body butter ifrån H&M. Lite strepsil som... har gått ut för 100 år sedan. Okej, hörni. Här är ju show de la show. Det jag ville säga är att Andreas har rivit ut allting här. För att, nu är torktumlarna igång och undrar. Han har lagt golv. Jag vet att de inte fick komma upp. Så han har lagt golv här nu under helgen. Ja. Och sen har han satt lister, målat lite. Det där är hallå fokus. Det där, jag kommer inte ihåg om han visat detta rummet innan, men det har väl. Här är el, nej vattenmätare, ingen aning. Den har mätare där. Sen har vi ställt in den här som har varit i mitt kontor innan. För den här måste ju vara den boxen där, för den är ju massa shushushu. Han har målat. Tak och väggar. Här är garderob vi hade innan. Så nu har ju liksom allting i tomt där. Sen hade vi en annan garderob som vi har ställt där bakom. Så det blir en städskrubb. Och sen hade vi en tredje garderob. Alltså här, vi har ju fått lite garderober hit och dit. Och folk har sagt, vill ni ha garderober? Ja, det tar vi. Och sen så har de aldrig monterats. Så då är tanken att den ska vara här. Så har vi en extra frys där. Här ska vi ha en till garderob. Så det blir som en gång här. Och sen så ska vi börja lägga in grejer och sortera och slänga och skänka och sälja. Bli av med grejer, för som sagt, vi vet inte vad som har varit i garderoberna riktigt här. Andreas har ju satt in en rök svart målad glasdörr. Innan har det varit en vanlig furudörr. Vi har bytt sånt här aggregat då, va? Så nu kan man basta här inne. Ja. För det tycker jag om. Men möjligheterna finns. Ja, nu händer grejer här. Men jag vet att det är stökigt. Men det måste ta sin tid. Ingen press. Min terapeut säger att jag ska vara nöjd med de grejerna jag gör. Inte fokusera på det jag inte har med. Eller det jag inte gjort det. Och det alla andra ska och måste. Fokusera på. Idag var det en grej. Idag var två grejer bra. Du gjorde det. Lite där vi är just nu. Lukta här i torktumlan. Kom och lukta i torktumlan. Det luktar ju skitäckligt. Det luktar typ bränt. Och så är det jätteblött. Och akta hygienen. Jag skjuter igenom när du träffar mig. Sluta, det är det jag får panik för här. Sluta. Oh my god. Ah, lite schemo. Ah. Kanon. Så. Det var en pärs. Nu är en dörr uppe. Och det finns en spegeldörr. Men den har ju varit i garaget. Vi har ju två jätteförråd här under med ännu mer bröte. Ja, vi jobbar på det. Men där var det då liksom två stycken, eller en spegel, så, men det är fuktigt här nere. Så att de hade bara ut sig ganska rejält, så nu ska vi försöka platta till den om det går, annars så skiter vi det så på en dörr. Det får bli sen blir. Kanon, tänker jag. Och jag säger tack för att du tittade på den här vloggen. Ses i nästa video. Hejdå.